Vit text mot svart bakgrund. Syntolkningsintroduktion. Jag som syntolkar heter Jenny Cantelius. Filmen handlar om utställningen Bensinen i blodet, motorcyklar, mopeder och människor 1950- och 60-tal. Utställningen är på Sörmlands museum i Nyköping fram till 22 augusti 2021. Alexandra Kronqvist, som berättar om utställningen i filmen, är en kvinna i 45-årsåldern med glasögon. Hon är nätt, medellång, har mycket kortklippt hår med en brun nyans och har blå ögonfärg. Alexandra bär svarta kläder och ett par bruna, låga läderboots. På skjortan bär hon en pin med Sörmlands museums logga. I utställningslokalen där Alexandra står och berättar är fylld med motorcyklar och mopeder av alla dess slag från 50- och 60-talet. Och fordonen är placerade främst i mitten av rummet. En klarröd vespa har fått en upphöjd plats. Det finns två ställningar med flera mopeder på två våningar längs ena väggen. Utställningsfärgerna är pastelligt turkos samt en mörk, djupröd nyans som jag skulle kalla för blodröd. Det luktar även lite bensin i lokalen. I utställningen visas även en serie av svartvita fotografier längs väggarna med människor och olika fordon. Det visas också bildspel och några jättestora fotografier som täcker två hela väggar. En med ungdomar med skinnvästar och ett par som åker motorcykel. Utställningen är uppbyggd med olika teman. Motorsport, ungdom och populärkultur, resor och rörlighet. Och allt knyts ihop med berättelser om olika människor och föremål som var aktuella för tiden. I filmen kommer det visas klipp på många olika motorcyklar och mopeder med olika märken, utseenden, storlekar och färger. Många mopeder hade klara färger i turkos, blå och rosa. Många av motorcyklarna är svarta, röda och blå. Nu börjar filmen. Varmt välkomna till Sörmlands museum. Jag heter Alexandra Kronqvist och arbetar som antikvarie här på museet. Jag har också varit projektledare för den här utställningen som jag står mitt i just nu. Bensinen i blodet, motorcyklar, mopeder och människor under 1950- och 60-tal. Det här är en utställning som vi gör i samarbete med Motorcykelhistoriska klubben i Södermanland. Utställningen visar, som ni ser här, framförallt klassiska fordon från 1950- och 60-talet. Och det är medlemmarna i Motorcykelhistoriska klubben som generöst har lånat ut sina dyrgripar till oss här på museet så att vi kan visa dem för er. I utställningen så finns det också föremål, bilder och berättelser ur museets egna samlingar. Varför gör vi då en utställning om fordon från just 1950- och 60-talet kan man fråga sig? Jo, det här det är tvåhjulingarnas storhetstid i Sverige. Bilen, den är fortfarande för dyr för gemene man, men allt fler får det ekonomiskt bättre och möjlighet att skaffa sig en motorcykel eller en moped. Här ser vi ett gäng klassiska motorcyklar. Det är brittiska tungviktare. Bland annat Triumph, Norton och Royal Enfield. Det här det var populära och vanliga märken i Sverige under 1950-talet. Inte minst bland motorcykelgängen som gick under benämningen skinnknuttar. Skinnknuttarna de fick sitt namn från sina vadderade läderjackor som de bar när de körde sina fordon. Och skinnknutten han hade inte sällan en spätta, det vill säga en ung kvinna bakom sig på bönpallen. Skinnknutten, för honom var stilen viktig och fartens tjusning. En och annan inspirerades måhända av Marlon Brando som spelade ledare för ett motorcykelgäng i den amerikanska filmen Vild ungdom. Den hade premiär 1953 och Marlon Brandos nonchalanta attityd, läderjacka och vegamössa satte stilen för många. Mopeden, den är faktiskt resultatet av ett politiskt beslut.
Man såg behovet av billiga och enkla fordon efter andra världskriget och ville öka rörligheten hos landsbygdens befolkning. Så 1952 instiftades den svenska mopedlagen. Och det här slog väl ut och blev succé. Mopeden blev ett fordon i det svenska folkhemmet. Och här bakom mig och framför mig så ser vi exempel på hur mopederna kunde se ut vid den här tiden. Mopeden, den gick måhända bara i 30 km i timmen, men man hämtade både design, formspråk och färgval från såväl bilindustrin som tidens rymdraketer. Det gjordes djärva och innovativa formexperiment med mopeddesignen vid den här tiden. Motorcyklar och mopeder, de stod för nya möjligheter till rörelse och rörlighet i en tid som till stor del präglades av framtidstro och optimism. Fordonen var ofta ett sätt att umgås och visa vem man var eller kanske skulle vilja vara. Det handlar om frihet, gemenskap och drömmar. Bensinen i blodet pågår till och med den 22 augusti 2021. Håll utkik på vår hemsida efter öppettider och programpunkter. Välkomna! Vit text mot grön bakgrund. Medverkande Alexandra Kronqvist. Filmproduktion Erika Stenlund. Musik Shades of You, Billy Bill. Vit logotyp mot grön bakgrund. Sörmlands museum, en del av Region Sörmland.